Herr Daniel, ja. Så hoppas jag du får en utmaning. För, ja, det hoppas jag. Du är ju klädd för vatten som du ser. Ja, jag förstår och, det. Och du ska ta dig igenom den här lilla bassängen här. Och nyckeln är ganska tidigt när du kommer in i cellen. Ja. Och så är det försiktigt med vännerna vi har där inne. Är du beredd? Stressa mig inte, Gunde. Han frågade om du var beredd. Okej. Okay. Okay. Stine startar nu! Varsågod! Oj, jävlar. Ja, men det är... Ja. Tyst, lugnt och försiktigt så du fattar vad du ska göra. Titta innan du kastar dig igång. Hej! Hej! Oj! Simma här. Det blir mörkt där. Daniel! Bra, Daniel! Det ser stabilt ut! Tänk positivt! Kom igen nu! Fokusera! Jo då! Det händer någonting! Tiden går! Kom hit, kom hit! Kom hit, kom hit! Kom här! Här är det. Ja, det är bra. Vad hände? Det var väl inte bra? Nej, men vad fan? Vad hände? Var det jag frågade? Inte att det inte var bra. Alltså, det såg vi. Åh, jäklar. Såg att han bet mig? Så nej, han har lite korta tänder. Men, ja, men det var lugnt. Men alltså, jag vet inte. Jag tyckte det var obehagligt. Alltså. Ja, det såg äckligt ut. Ja. En jäkla krokodiljävel på halsen. Ah. Vad är det som händer? Det gjorde att jag tappade lite fattningen. Och sen är det... Mycket vatten och det är den här jädra nyckeln som ska fram. Nej, jag fick inte ihop det.